Välkommen till Bauernpodden. Det här är Ines Abrahamsson och Kerstin Sofia Andersson. idag ska vi ta oss an någonting som är väldigt känslomässigt laddat. Det handlar om våld och övergrepp i nära relationer. Men vi kommer att göra det på ett annorlunda sätt utifrån en forskning som bland annat professor Alejandro Astorga har gjort i Chile. Om hur man kan byta perspektiven eller när man byter perspektiven. En multigenerationell, alltså en överföring i flera generationer. Hur det påverkar både synsätt och behandling. Vad tänker du, Kerstin, om det här? Jo, jag blev otroligt intresserad och fascinerad när han höll sin föreläsning här i Sörbyn. Jag hade hört honom tidigare på en videokonferens, men inte hela. Men det som han gör är ju att han använder sig av Bauerns systemtänk. Systemteori. Bauern är ju en systemteori och då betyder det ju att man har med i bilden, även i övergrepp och våld i nära relation, ett mycket större perspektiv än vad man traditionellt har när man möter, han är inne på det också, möter övergrepp och förövare och offer, hur man behandlar. Han har ju jobbat med det här i 20 år, berättade han då uppe i Sörbyn, med just våld i relationer. Och han pratar väldigt mycket om ungdomar, tonåringar, som begår sexuella övergrepp eller överhuvudtaget bryter mot gränserna. Men det han pratade om då och där, det var ju sexuella övergrepp. Och det som verkligen fick mig att haja till, det var ju att när det sker ett övergrepp, tonåringar säger vi då, så finns det alltid i deras system. Och det traditionella sättet att se på det här, det är att oj, nu har någonting hänt. Hur ska vi göra nu framåt för att skydda så att det inte blir något mer? Han menar att det viktiga, givetvis är den som har begått ett övergrepp ansvarig för sin handling. Men det viktiga om man ska lösa ett problem, det är att man tittar bakåt vad som har hänt. Och när han ritar upp de här familjediagrammen och berättar hur de i deras professionella sammanhang jobbar, så handlar det om att gå från individ och skuldplacering och projiceringar och det här traditionella tänkandet till att se den vidare bilden. Och när man gör det så blir det med automatik också ett annat tänkande när det gäller vad man ska göra åt det. Alltså att titta på historien och flera generationer. För ofta, sa han, så har det ju hänt något med farmödrarna och mormödrarna. Där kan man hitta en stor förklaring till det här. Och när man tittar på historien så blir det med automatik också ett annat fundering kring hur man ska hjälpa de här tonåringarna. Jo, för traditionellt så står de ju oftast väldigt ensamma. Man är fokuserad då, du kanske sa det, men mot hur man ska lösa den här problematiken, skydda kanske offret eller hur man till och med flyttar på de här personerna, men både förövaren och offret till andra sammanhang, men ändå så då lever det ju allting kvar, va? Så att fokus är mera mot framtiden och hur ska man skydda de här, och då har man inte alls med det som är upprinnelsen egentligen, för en tonåring som begår det här finns ju i ett emotionellt sammanhang, i en emotionell familjesystem. Där gör man det här, då har man också funnits där gränsdragningen har varit otydlig. Tonåringens överlevnadsstrategier är ju formade i det sammanhanget. Så att för den som är förövare, men också den som är offer och tar emot det här, har ju inte med sig vad ska man göra i en sån här sammanhang. Vad ska man göra när stressnivån stiger och så tar man till sådana här saker. Jag tycker det är jätteviktigt att se det att om man breddar bilden så har man nu också, det som jag säger det här, var är den här förövaren och var är de här förövare och offer formade i, var har de vuxit upp och vad finns det för gränser och dragningar och så. Men också att
om man har ett större perspektiv där det inkluderar det som finns bakom det som har lett fram till det här. Hur kan man då hjälpa? Och då tar de ju också in föräldragenerationen. Och även om de då inte alltid är med på det, det är ju lika svårt som i alla andra sammanhang när man ska lägga ansvar på någon som kanske tycker att det inte är alls mitt fel, det här handlar om någonting annat. Det vanliga eller det reaktiva beteendet vi har som omgivning och också i familjen är ju att man vill ta avstånd, naturligtvis. Men också att man projicerar. Alltså den här personen, vi tänker på individer istället för relationer. Vilket är ju en annan av Bowens käpphäst. Det är fel på den här individen. Man vill inte titta på sammanhangen och man vill inte titta på historien. Och det här, han ritar också upp ett diagram då på traditionell behandling. Då tittar man på 2 eller 3 personer. Det är liksom, that's it. Men när man gör ett system och tittar på det och också får familjen delaktig, då ökar förståelsen och då ökar också förutsättningarna och lugna ner stressen i systemet. För stressen är en trigger. Och det tyckte jag var väldigt intressant också. För stressande situationer, om vi tar tonåringar nu då speciellt, men det är ju det för alla. Det är ju till exempel en flytt. Det är ju till exempel en separation. Det är alla möjliga delar. Det behöver inte vara dödsfall och sånt som man tänker det. Utan det kan vara alla möjliga andra delar också som stressar upp. Jo, händelser som vi kallar dramatiska händelser. Det som förändrar starkt någonting ökar ju stressen. Det har vi ju pratat om tidigare också. Du berättade i något avsnitt här tidigare om en avgörande händelse i ditt system. Det var ju när dina föräldrar fick ett eget boende. Och det, utifrån den tidsandan var det ju väldigt en väldigt avgörande positiv händelse. Alla förändringar som av större art, det skapar ökad stress. Men någonting som också då blir viktigt om man ska se på övergrepp utifrån ett annat perspektiv utan att acceptera dem. För det handlar inte om att linda in det här i bomull utan det handlar om att förebygga först och främst att det sker. Men sen också försöka hantera det långsiktigt. Det är ju det här med gränssättningen som vi pratar om. Och jag tyckte ju de i Washington tycker de tjatar om det här differentiering av eget själv. Men ju mer jag sett in i det här så förstår jag att det handlar ju om det. Och i ett av de här fallen som man berättar om Alejandro så var det ju om sonen som begick ett övergrepp hade ju en stark bindning till sin mamma. Alltså, jag ska inte säga att de var symbiotiskt men det var någonting som de kom fram till där. Och det kan man ju ha. Det har vi, ofta är det någon förälder som vi har starkare bindning till. Men det som blir om man inte sett gränser för det egna jag och får utveckla ett eget själv. Det är ju att man har svårare att förstå andras gränssättning också. Alltså har du inte själv koll på dina egna och andras gränser så kan du ju få väldigt ödesdigra konsekvenser. Att du tycker att du har rätt att ockupera en annan person på ett eller annat sätt. Och jag tänker just i det här fallet då som du pratar om så var han var ju otroligt bunden eller starkt bunden till sin mamma. Men mamman och pappan hade ju en konfliktfylld relation som han på något sätt ska skydda mamman från. Och då går han ju också, det blir ju en triangel som det är ju också gränslöst gentemot hans pappa. Och så redan där kan man ju se hur systemet hanterar stress. Och också de här role models som man pratar om. Hur, om jag har en pappa som vill si eller så, hur präglar det mig som kille? Och om jag har en mamma som vill si eller så, hur präglar det mig? Men det som jag tycker var som sagt väldigt intressant, det var ju att en av de ungdomar som begår ett övergrepp, det finns i hans system eller hennes system. Men det behöver inte vara så att det är ett övergrepp som har pågått i det systemet. Utan det kan faktiskt vara en som har blivit utsatt för ett övergrepp. Och vice versa. När jag funderar lite mer på kammaren över det där så tänker jag att det är ju egentligen ganska lätt att förstå. Eftersom om man har en farmor eller mormor som har blivit utsatt för ett övergrepp. Då vill man ju inte
fostra dem att bli offer, utan man vill ju att de ska sätta ner foten snabbt, och det kan ju slå överstyr. Alltså att man, bättre att än ja, Just det. ja, det Ja, finns ju då tyvärr kan jag inte hjälpa dig med de där ordspråken. Nej, men det är jättebra att du säger det, för det är ju precis det som händer. Att då blir det i andra diket, brukar jag säga. Har man varit utsatt för någonting som offer, tänker man det ska inte mina barn eller barnbarn behöva vara. Och så blir man istället övertydlig åt andra hållet. Men, och han nämner ju också, de har ju statistik under dessa 20 år. Och han menar ju att i princip över 90% av alla de här övergreppen som sker inom familjesystemet, alltså flera generationer handlar ju det om. Så att det talar ju också för det här som vi är inne på, att det finns i systemet någonting som gör att det här också sker, det fall då som är uppe. Och det som är lätt att tänka då, vems fel är det? Men det är inte det som är grejen, utan det är ju vilka avgörelser har hänt att det är sån här stressnivån och att det får de här uttrycken, de här strategierna. Grejen som gör att det är lite positivt ändå att förstå och fundera kring de här svåra sakerna, det är ju att om man ökar medvetenheten om avgörande händelser som har skett i generationer, desto större förutsättningar har man kunnat hantera det, och också att man inte överlämnar det till nästa generation och nästa generation. Just det. Jag tänkte när jag lyssnade på honom, det som kom upp för mig, det var ju likheten med alkoholister, och det här modellen som ändå har vuxit fram. Det var ju faktiskt Mary Bowen som först av allt började arbeta med alkoholister utifrån ett flergenerationsperspektiv under tiden han fanns där på Menningerkliniken. Och sen spreds det ju så att anonyma alkoholister kommer ju ur hans forskning kring detta. Och där var det ju precis samma, att när man börjar ta in flergenerationsperspektivet, då kan man också välja bort alkohol på ett annat sätt. För då förstår man att detta är inte bara jag som är en jättedålig eller någonting, utan man är i ett större sammanhang som man har blivit starkt påverkad av. Och jag har jobbat med handledning inom behandling av alkohol, alltså de som jobbar som handledare för alkoholister. Och det har varit så otroligt tydligt just det där, att de som var handledare där på det här behandlingshemmet, de hade inte kunskap om Bowens teori, men de hade med sig flergenerationsperspektivet. Och det menar de för sin egen del också hade varit så avgörande för att kunna, just medvetenheten här som du pratar om, att kunna få ett annat perspektiv på sitt eget missbruk. Och jag tänker att det är samma här i sådana här övergrepp som sker inom familjen eller inom släktsystemet. Och det har vi också pratat om förut, men det är ju intressant liksom hur man väljer. Jag menar, det var ju ingen slump att min mamma och min pappa blev ett par. För i min mammas familj så fanns ju ganska mycket alkoholism, skulle jag säga. Men mamma skulle aldrig någonsin ha sagt att någon hade problem med spriten. Och jag tycker att alla hade det. Och det är också någonting som är svårt men också utmanande. Om man tänker sig att man ska ha ett familjeperspektiv när någonting händer. Så det första reaktion som förälder när ens tonåring har gjort någonting dumt, det är att man försöker förneka det. Att det finns inte i vår familj. Och det är ju så begripligt så det är ju inte sant vad enkelt det är att förstå att det är så. Men ju mer man förstår, desto mer kan man lätta bördan och projiceringen på sitt barn. Just det. Ja, de jobbar ju med behandling av de som har begått, både offer och förövare. De arbetar ju med det också. Och det är ju i det sammanhanget de börjar fundera kring det här och utifrån ett systemtänk som de då redan hade med sig. Jag tänker att han menar ju, Astorga, att just det här att behandlingen förändras ju markant när man börjar ha ett systemperspektiv. För då tar man ju in hela
alltså bakomliggande, det som går, syskon och hela familjen. Han visar ju där de sitter en hel familj, syskon och föräldrar och alla, och ritar upp familjekartan och visar, och så har de tagit reda på fakta, så de visar vad som finns i deras familj. Och det är ju, jag tänker vilken otrolig förändring i synen på både om det skulle vara förövarens familj eller offrets familj. Det är inte bara fokus och utse, det är du som är den då, det är du som har gjort någonting fel. Hur kan du göra detta mot oss? Utan de är alla en del i det här. Och det som han också berättar som är intressant, Alejandro Astorga, det är ju att så fort stressen ökar i det här professionella teamet så går de också lätt tillbaka och börjar på jobba orsak, verkan, individ. Alltså det traditionella sättet att se på det här. Man tappar fort det här större perspektivet. Så att, och det är vi ju intrimmade i. Det är ju jättesvårt att tänka sammanhang. För vi tänker, jaha, den är dum och den är bra. Ja. Om jag tar skolan som exempel också. Jag har ju skrivit om det i skolexempel, den här boken också. Att mobbing, som är ju också ett slags övergrepp. Det är ju alltid toppen av ett isberg. Det finns ju en mylla där under i klassen. Det finns ju ett emotionellt system. Och sen har de ju också sina familjesystem med sig. Så att därför måste man jobba på bredd där också. Man kan inte bara jobba med mobbare och den som blir mobbad. Utan man måste jobba med hela klassen, hela gruppen. Kanske till och med hela skolan. Och för att hitta förebyggande sätt att jobba med det där. Man måste bli överens om normerna och vad som gäller. Och dessutom så måste de vuxna ha kapacitet att sätta ner foten när någonting händer. För de blir vägvisare i det här. Det kan man inte förvänta sig att barn och ungdomar ska vara. Utan vuxenansvar är ju alltid stort. Ja, så är det ju om det ska lösa sig, problematiken. Men det är ju precis som du säger, att när det blir en sån ökad stress som det säkert utlöser när man får ett sånt fall inom skolan till exempel, så är det ju lätt att man tappar bort det här perspektivet och lätt att säga, göra någonting med fokus bara mot en individ. Oftast är det ju mot mobbaren. Det är ju inte frågan om det. Och att den står då helt ensam istället för att förstå att det här det är en mycket större bild i det. Och han säger ju också att det är inte bara att de tappar fokus att ta in, utan de tappar ju också kunskapen om den här kunskapen om emotionella system och hur vi fungerar i emotionella system. Det tappar man också. Men de börjar ju ändå förstå det, så jag tänker att de kan hitta någon lösning att hantera även det. Alltså som de som tar hand om dem på det här Child Care Center och Institution, vad de nu kallar det. Alltså jag tycker det är så otroligt spännande den forskning han gör nu. Och det är ju förstås på spanska, men jag följer han på LinkedIn. Och då kan man ju översätta de här små inläggen som han gör. Det jag tänker att vi behöver mer de här perspektiven. Och jag tänker också utifrån det 8:e konceptet som Bowen hade om samhälle som emotionellt system. Så säger han ju att samhälle är i en regression. Och ju mer vi är i regression, desto mer gör vi precis. Alltså vi projicerar, vi vill inte ta ansvar. Vi tar många kortsiktiga beslut, vi ser inte liksom den större bilden. Och det här påverkar ju också då hur myndighetsutövningen är, hur reglementen är. Så det blir ju en trandans som verkligen handlar om att söka syndabockar på ett sätt som är inte klokt. Och jag menar, det kan också se i politiken nu hur vi söker syndabockar. Regression i samhället, det är ju att man tappar normer och som upprätthåller ordning. Alltså det är ju en ökad omognad, skulle jag vilja säga. Och det påverkar jag tänker, det skapar ju också en ökad stress, vilket det är ju klart att politiker och de som sitter som ska hålla ordning, jag tänker inom polisen nu kommer hur polisen har läckor som går till de kriminella. Alla de här sakerna, det handlar ju om att vi är i en kraftig nedgång i hela samhället vad det gäller mognad är kanske fel ord att säga, men i alla fall att kunna upprätthålla lag och ordning och så. Och hur det påverkar de som ska hålla den ordningen.
de tappar ju också fokuset och blir jättestressade av vad ska vi göra, och så tar man till olika saker. Och hur lätt det är att hamna i den här skuldplaceringsfällan igen då? För jag menar, det finns ju de som är väldigt dogmatiska och har svar på alla frågor och vet exakt vilka som är problemet eller vem som har problemet. Och det som också blir symboliskt när man är i ett samhälle i regression, det är ju att man inte samverkar, att man inte tittar, man tappar förmågan att gå samman om det som är viktigt. Så att nu är det ju så himla fint att han säger att den här vändpunkten kommer att komma som senast i mitten av det här, alltså 2050 då. Så att vi är ju på gång och nå en vändpunkt, och den kommer att kännetecknas av att det blir mer långsiktiga beslut, man tar mer ansvar, och de beslut som tas, de är mer i harmoni med mänskliga behov och miljön, natur och djurs behov. Det är ju intressant. Ja, Mary Bowen säger ju det, att det är kraft, det är ju svängningar, så från den allra lägsta nivån och till en ökad mognad och ja, så här så. Men tidsperspektivet, det är ju intressant. Ja, men jag tänker att det finns ju den här fragmentiseringen och att man projicerar, det har väl nästan aldrig varit så tydligt, tänker jag. Jag har ju alltid varit politiskt intresserad, men hur tydligt det är att man bara skyller på andra och pratar väldigt lite om sitt eget ansvar. Det är ju väldigt tydligt. Men sen hör det ju också till politisk retorik att man ska liksom ta upp skillnader och så man kan väl inte bara skylla på politiker, men det är ändå tydligt, kan jag tycka. Men en sak som om vi nu ska gå tillbaka till de här övergreppen, så tänker jag att under handledningssituationer som jag har när jag har individuell handledning, så har jag blivit faktiskt förvånad över hur pass ofta det ändå har förekommit någon typ av övergrepp i familjer. Och ofta så nämner den som jag handleder som en passus. Det börjar med att han var kanske inte så snäll eller och sen när man vevar lite mer kring det här historien, så kan det ju vara någon farfar eller en farfars far och så vidare. Då ser man verkligen den här processen. Jo, det är sant. Och när du säger det så har jag tänker särskilt på en kvinna som tog upp, och det var rena sexuella övergrepp, alltså våldtäkt genomförda. Och det var första gången hon någonsin pratade om det öppet. Så hon hade inte kunnat prata om det. Och det som jag tyckte var så intressant då, det var ju det här att den största förtvivlan och besvikelsen som hon kände när det skedde, det var ju under flera år i hennes tidiga tonår, att inte den andra föräldern skyddade henne. För hon menar att hon visste det. Alltså att hon inte fick skydd i familjen, utan var helt utlämnad. Men sen har jag ju haft flera som har antytt, men inte veta riktigt vad det har handlat om. Alltså vad var det här? Men jag menar, hur många berättelser finns det inte om hur man ska sitta i knän på äldre män och vad de håller på med. Som kommer, precis som du säger. Man vet egentligen inte riktigt vad det handlar om. Och som barn så är det ju omöjligt att veta när du ska sätta en gräns emot dina föräldrar. Det är ju inte normalt egentligen att det är du som är gränssättande när det gäller kropp och vad det är för någonting. Men jag menar, det här är ju en process som man ska växa in i, och den är väl nästan som snårigast när du är tonåring. För det är strategier som du har växt upp med och som du har haft för att få näring av dina vårdnadshavare. Du ska ju hitta ditt eget själv när du är där i 20-årsåldern. Och det är ju ingen, det har vi ju berättat om förut, det är ju ingen av oss som inte har med oss strategierna från vår uppväxt. Men där någonstans är ju en brytpunkt när det börjar på det som har gynnat oss, inte till gagn alltid när vi passerar 20. Och det här är ju, ja men hur ofta pratar man om det? Man pratar aldrig om det, säger om man inte är i balans. Och jag tänker också det här att just det är ju många barn är ju utsatta tidigare än i tonåren, men jag tänker just det här att i tonåren är ju också en tid då den egna sexualiteten blir så mycket mer påtaglig,
Och hur svårt det då är att förstå det som sker om man blir utsatt för någon form av övergrepp. Det behöver ju inte alltid vara genomförda våldtäkter, men jag tänker den här snippadomen som nu ändå omprövades och han blir dömd till. Men just hur man hanterade hela den processen från början, det tycker jag visar hur lite vi har med oss ännu förståelse för det här. För man inte kunde tolka och förstå vad det var flickan egentligen sa när hon sa snippa. Utan då använde man sig det av att det var inte en sexuell handling. Mm. Alltså jag måste säga, jag var helt chockad. Men jag tänker det är där vi är. Det är så det ser ut i samhället idag. För att vi aldrig pratar om det. Mm. Och vad står det för det här? Vad står det för när någon börjar röra i ens könsorgan? Alltså det var ju faktiskt ett förtroende som jag blev väldigt glad för. Jag har ju haft ganska många nu som jag har haft handledning med. Och en av dem som jag har haft handledning med hörde av sig. Den här personen berättade att de som man pratar om i det här fallet fanns i dennes system. Ja. Men var det någonting som väckte då hos den här personen att Alltså, någonting hade berört henne eller honom också? Jag tror att det har varit otroligt betydelsefullt för den här personen att vi har pratat om differentiering, att vi har pratat om hur det var före och efter när man är född och alla de där delarna för att öka förståelse för sin mamma, för sin pappa, för syskon och allt vad det var för någonting. För det var olika konstellationer med föräldraparbildning i det systemet också då. Men alltså hur kraftfullt generationernas påverkan faller ner och vad det får för konsekvenser för ens föräldrar, för andra släktingar. Det blev ju mer än lovligt. Jag förstår det verkligen. Och då tänker jag att om det är så här nu då, att man lyft på förlåten att det händer någonting, att man lättar på trycket neråt, alltså att man vågar prata om saker. Och att det lättar trycket i en själv och att man kan se det här som en avgörande händelse eller avgörande händelser i sitt system och förstå dem med den vuxna hjärnan. Inte bara bära med det som någonting alltså omedvetet och underförstått. Och det är också någonting som Astorga tar upp när han föreläser, att först så förnekar man det och sen så börjar man på att förstå att nej men faktiskt, den här problematiken finns på något sätt i våra system. Och det minskar ju stressen. Det minskar ju objektifieringen och projiceringen på en person. Absolut, och det tycker jag har verkligen stöd i utifrån att även om jag inte arbetar med behandlingar av just i samband med övergrepp så just med alkoholister, alltså jag kan ändå se en stor likhet med det, hur det befriar de som har den här problematiken när de får veta vad som finns i systemet ovanför. Och Bowen han berättar ju också att om du har så här extremt högt tryck som har fallit ner så behöver du konsekvent stöttning. Och jag tänkte när det gäller anonyma alkoholister till exempel, de har ju regelbundna träffar. Där man berättar om vad man är och så vidare då. Och man har sponsorer som det kallas, alltså de som stöttar en. Och jag tänker att det här ideella stödstrukturen och att de klarar sig från att supa ofta om de går regelbundet på möten. Det är ju ett sätt att få stöttning. Absolut. Och det är ju också stressreducerande. Han menade att har du hamnat där så måste du ha kontinuerlig stöttning. Och det kan man inte få, eller rättare sagt, så är ju inte våra system uppbyggt. Att man till exempel kan få en kurator hela livet eller en socialtjänsthjälp hela livet. Utan det är ju utifrån hur du misslyckas som du får fortsatt vård och behandling eller vad jag ska säga. Och det är ju, nu kanske många tycker att jag är för hård, men det är ju ett sätt att se på det. Jo, men vet du, nu hörde jag faktiskt här idag, tror jag, på nyheterna att eller om jag läste det finns både i Göteborg, Linköping och Södertälje när man behandlar alltså för
ja, några skador i händer eller armar eller någonting på, ortopeden, behandlingar. Då har man också tagit fram ett frågeformulär där man frågar om de har varit med om liknande, utsatt för våld i nära relation. Och nu är det ju inte alla som fyller i det där, men de har också utvecklat att det finns ett stödfunktion, precis det du är inne i. Men de kan inte de skickar det som att de är igen kallade till ortopeden för behandling. För annars kan ju den man lever med se det och stoppa en fortsatt kontakt med behandlingen här. Men jag tycker det var fantastiskt, för det är precis det här som du är inne på. Att där utvecklar man en metod. Man prövar hur ska man klara av att stödja kvinnor som är utsatta för våld i nära relation. Ja. Innan de blir slagit ihjäl, för det här är accelererar ju. Och jag såg också det där programmet och tyckte det var helt fantastiskt. Det var ett nyhetsinslag, tror jag. Ja, okej. Och jag tänkte också det, men vilket bra förebyggande sätt ändå. För det är klart en ortoped kan se att det är de här skadorna, de tog ju hur det ofta var ett ben i underarmen för att de skyddar sig. Visst, de känner igen så tydliga. Ja. Så att jag tänker att det är ju väldigt bra. Och jag tänker att om man jobbar med system som han sa då, Astorga, att synen på problemet, är det orsak-verkan individproblem eller är det ett systemorienterat problem? Synen på vad som orsakar det här, det är ju avgörande för vilka insatser man gör. Finns ju lysande idéer om vad man ska göra. Alltså, inom skolan till exempel säger man att elevhälsoteamen ska jobba främjande och förebyggande och lite mindre åtgärdande. Alltså åtgärdande ska vara det sista hand och främjande och förebyggande ska vara det som är fokus på. Men sanningen är ju den att väldigt ofta så, vi jobbar främjande och förebyggande, det är inte frågan om det. Men det man akut måste sätta fokus på, det är ju också de här åtgärdande. Ja, absolut. Ja. Så att vi har ju inte ett samhällssystem som är uppbyggt på främjande och förebyggande, utan nu ska vi låsa in alla som gör fel. Det är klart att det måste bli konsekvenser, det är självklart. Men jo, och det är ju Astorga också tydlig med. Det är ju inte att inte den förövaren ska ta konsekvenserna av vad som har skett, va? Men det blir ju, som du säger, en helt annan, åtgärderna efter för båda två, både förövare och offer, blir ju helt annorlunda om man kan ha med systemperspektivet och i bådas, alltså både förövaren och offret. Det är ju inte bara förövarens systemperspektiv man ska titta på, utan man måste se båda. Hur kommer det sig att offret låter detta ske, va? Och så vidare. Jag tycker verkligen att han har någonting som och det är ju ett otroligt intresse, i alla fall i USA, kring det här. Den här nya sättet att tänka utifrån ett systemperspektiv när det gäller de här frågorna. Och jag tänker man behöver bara gå till sig själv. Om man har gjort någonting väldigt felaktigt och dumt. Och så blir man också förskjuten av sin familj som syndabocken. Om man kan vara i ett sammanhang med sin familj och förstå att det här var verkligen dumt och fel. Men vi kan förstå det tillsammans och vi kan försöka göra någonting åt det tillsammans. Då får man ju en stödjande struktur istället för en som distanseras och kanske inte ens vill ha kontakt med. Och det tyckte jag var så starkt, just det här när videon han visade när terapeuten stod och visade. De hade ju då tagit fram fakta. När hela familjen, alltså som ingick, jag tror till och med att det var 2 generationer, fick lyssna på vad man såg. Och där man kunde ställa frågor och att plötsligt se att jag är en del i det här. Här finns vi, både på individnivå och i systemnivå, så är vi delaktiga i detta. Att det finns en sån här förövare, eller också att det finns ett sånt här offer. Och det är ju otroligt stor skillnad än om man utser en syndabock. Det är ju ingen lösning alls. Och liknande sammanhang kan ju också vara första gången överhuvudtaget som farmor eller mormor eller farfar eller vem det är. Säg att så här var det för mig. Just det. Jo, det var precis, det berättar han ju också, att
Det är ju först i intervjuerna och i behandling också som de plötsligt berättar vad de själva har varit med om. Mm. Så, det är Och det ju, är ju, någonting händer ju när man får prata om det här. Och det tänker jag också, utan att försköna handledning som jag ger, men märker jag att när man kan prata om svåra saker, alkoholism, man kan prata om övergrepp och man kan liksom förstå olika konstellationer och bindningar och avskurenhet och hur man inte fått connecta ibland och barn som är si eller så. Att man sätter in i ett större sammanhang. Nu ser ju jag, och även om det berör, på händelserna på ett helt annat sätt och kan hantera dem annorlunda också. just det. Man kan vara mer neutral. Och särskilt viktigt tror jag det är också för de här som hela tiden försöker att rädda en person. Alltså i ett system så kan du kan ju vara väldigt knuten till någon som du ser har problem, och du försöker förstå inte vad det är för fel på den här brorsan eller syrran eller vad det nu är för någonting. Eller till och med mamman. Eller mamman eller pappan. Att man kan få ett perspektiv på att det här är inte så konstigt. Det här är en strategi som hon eller han har med sig. Så här såg det ut när den här barnet blev fött och så vidare. Att man förstår att, och det är inte ditt fel. Det handlar inte om att du är en syndabock, utan det är helt ointressant vem som är syndabock. Det som är intressant, det är vad som försiggår och vad som har hänt och de här avgörande händelserna. Men också förstås att man ska ta ansvar för det man kan ta ansvar för. Just det. Ja du, Mm. vad ska vi dra för slutsatser av det här nu då? Ja, för mig är det ju ett väldigt hoppingivande att det finns de som ändå kan forskar och använder nya sätt att tänka. För det har han verkligen blivit uppmärksammad för Astorga. Att han har kunnat i så svåra sammanhang som övergrepp i nära relationer ändå utgör, och sexuella särskilt. Att han har kunnat ta in det här nya perspektivet, det är verkligen hoppingivande. Och jag hoppas att det kan sprida sig också. Och han sa ju också själv att för han var det så viktigt att det fanns en Bowen-familj, eller vad man ska säga. Att det fanns som hade det här perspektiven, eftersom där pressen och stressen blir hög så går man lätt tillbaka. Då kunde han få inspiration och lära sig hela tiden av andra situationer. Och jag tänker att även om man är professor och har jobbat länge inom sitt gebit, så det är klart att han också blir utsatt för stress och press och projiceringar och allt vad det är. När han nu ska komma med ett ganska annorlunda tänk som på något sätt också kritisera det här traditionella tänkandet. Just det. Ja. Tillkortakommandet kring det här med behandlingar. Ja. Om vi ska nu summera övergrepp kan man ju säga det, att det är aldrig så att det är en person bara som det handlar om. Det här finns någonstans i systemen. Ja, jag tänker att det är att man lyfter perspektivet och vidgar alltså synfältet, skulle jag vilja säga. Vad är det som finns i det sammanhang jag finns? Och det är då minst 3 generationer man tar reda på fakta. Och fakta även kring sådana här frågor då. Ja. Och naturligtvis vad är det som har utlöst, för det ställdes ju frågor kring vad är det som har utlöst en sån här händelse som ett övergrepp är. Och det ser man ju tydliga mönster att det är vid ökad stress av någon anledning som vi har ju varit inne på. Det är att gå tillbaka till det stora perspektivet, inte bara ha fokus mot en individ. Så i teoritermer, samhällets emotionella nivå, hur ser samhällsbilden ut? Hur tydliga är normer, rätt och fel? Avgörande händelser i en system. Och förstås då att titta på graden av differentiering. Alltså i hur stor utsträckning kan det här familjesystemet sätta gränser för vad som är rätt och fel, mina behov och andras behov och så vidare. Alltså har man inte en gränssättning när det gäller
personlig integritet så har man ju också lätt att överskrida den hos andra. Just det. Ja, men jag tror vi stannar där. Ja. Ett svårt ämne och ja, men jag hoppas att det är bra att vi resonerar om frågan. Som vanligt så vill vi gärna ha inspel på frågor som ni som lyssnare har och också förstås återkoppling på det här. För vi vet att det här är ett laddat ämne. Ni kan skicka tankar och funderingar till vår Facebook-sida Bauenpodden eller till våra hemsidor kerstinsofia.se eller bauenmedines.se. Ha en fortsatt trevlig dag. Ja, hej då. Hej då!